Well, hello there. Today it's time to put the talamex boat together. It's been stored here for the winter, and now it's time to prepare it for some pike fights. Yes, indeed. So, let's go. Well, there it is. Fully loaded car. So, back to the crime scene, my favorite fishing spot. It ought to be time now to catch the big one before they go back down the river and out to the sea. They've been doing their hunky-punky out there in the grass, so they're probably just hugely hungry. Can we say hugely? Okay, here we go. Yeah, we got a fighter in the stream. She goes deep, so maybe well hooked. Oh, not that big. Getting tired already. Here it comes. Don't want to show itself really yet. Oh, decent, decent. Oh, mighty good. Look at that piece of beauty. Oh. Go away, go away. Ja, det är det jag sa. Du behövde bara komma hit. Då löste det sig. Åh, snygg var. Ja. Men så skönt kraft, alltså jag är imponerad hur stark de är. För att vara, alltså, jädder, de brukar ju bara, epp, och så kommer ryggen upp, eller magen upp. Oh, dagens största är det garanterat, tror jag. Oh, nice, ja, den ser bra ut den där. Oh, big bastard. Om vi kör film så kan vi göra en screen dump på snyggaste. Hur pigg de är alltså för att vara som sommarjäddorna, men jag tror mycket att det inte blir så jävla... Fan vad fint, alltså jag har varit så jävla förbannad för att så mycket. Alltså, tog du revansch, du bara, yeah. Ja, vi kör. Thank you.
a nighty fish. No, go back. Ja, nu har vi med den här. Första fettos. Oh, real bastard. I'm ready. Nu jävla. Åh, det här är nog ditt PB kan vi säga utan att ens fundera, eller hur? Åh, kolla vilken rull den gör. Jag låter den bli trött, nu ska vi se om vi får in den. Den sitter ju inte så bra. Så ja, men jag tror du har tur, den sitter ju oftast där i klykan. Och den drar hela båten bara nu där den sitter. Åh, kolla. Jag lyfter upp den nu, jag vevar inte in mer, så ska jag försöka tajma så att jag hamnar precis rätt. Nej, nej, nej! Nej, fan! Sitta. Ja, kolla, linan bara. Ja, men den är så jävla stor för vi har för liten håk. Men det är som är problemet. Så ja! Så! Shit! Den var ju grå, så kolla. Jävla. Nej, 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 ta det lugnt, lilla Betta. Shit, vad tryck. Jag tror inte den är din size. Han vill ju inte. Nej, den var inte så stor ser jag nu. Den såg mäktigare ut en stund. Nej, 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 nej. Han är inte jätte. Men kom nu. Ja, den är tack. Ut, såg du. Ja, men den var ju betydligt mindre än din. Ja, men den fortfarande. Det är ingen större far. Så du inte tror att det är du som nej. Förblöder. Nej, men det gör man sällan. Ja. Kolla vårtan hon har på. Uff! Och så... Det här blir svårt att få in, ska jag säga. Ja, jag skyller dig inte. Jag blamar inte om din skyld.